Nu när jag är hemma i Stockholm igen, i Sverige, och vi har det mest, alltså, perfekta hösten. Alltså de här dagarna som har varit, det är så krispigt och alla färger börjar blomma ut. Det är orange, det är grönt, det är rött, det är gult. Alltså det är så fint ute. Och det är liksom precis innan det börjar bli lite för kallt. Det här är liksom min favoritsäsong, när det är höst på det bästa sättet. Det är fredag idag. Jag har bestämt mig för att jag och min flickvän ska ta en roadtrip hela vägen ner till Göteborg. För att jag har bokat en liten stuga till oss. Hur mysigt! Det är liksom mitt ute i skogen. Vi ska bo i en liten stuga. Vi ska bada i varma och kalla källor. Vi ska vandra. Vi ska paddla kanot. Det är så här det är att vara tillsammans med mig. Alltså då blir det lite sån här spontan äventyr. Men jag vill verkligen fånga när hösten som är. Jag vill liksom inte missa när allting är så vackert och så fint. Så nu ska vi ha kvalitetshäng. Hon är och tränar just nu, så jag ska plocka upp henne. Men jag har varit och köpt frukost. Det består då bland annat av en chokladbowl, en proteinbowl från Banacado, som är en av mina favoriter. Och sen så har jag också köpt på Lillebrors, alltså den enda frallan som finns i världen. Alltså det är, jag har redan ätit min, tyvärr. Men Amani ska få sin fralla. Det är alltså ett ljust bröd som är så fluffigt och saftigt. Ni måste gå dit. Alltså ni måste gå dit och testa den här frallan. För att hade jag behövt bestämma mig för en sak att äta i resten av mitt liv, då är den här frallan. Från Lillebrors med smör och ost. Alltså den är så god. Men den har jag i alla fall köpt. Och sen så har jag också köpt två bakelser som vi ska ha under den här roadtrippen. Ni ska få hänga med på en riktig goals-helg. Så ikväll ska vi checka in i den här stugan, eller när vi är framme. Och då ska vi, jag undrar vad vi ska göra. Men vi ska mysa i alla fall. Jag har bara med myskläder, inget smink. Jag är inte ens med hårborste, vilket kan bli ett problem. Men fredag till lördag så sover vi i en liten stuga ute i skogen. Och sen lördag till söndag är vi hemma hos mamma. Det här kommer bli så jävla mysigt, hörni. Alltså, det här är liksom verkligen vad jag har längtat efter när jag har varit och rest. Sätta på mig stickat och traska ut i skogen. Nu ska vi bara hämta upp min flickan och sen åker vi till Göteborg. Jag måste bara säga en sak. Alltså jag vet inte ens vad det är, men det är en croissant. Du ska inte smaka eller? Du verkar njuta så mycket så ta. Vill inte du veta vad det är jag njuter av? Det här var det sjukaste jag ätit. Du förtjänar. Jag kunde inte vara nyfiken. Kan njuta. Delad glädje är... Det här är i alla fall en croissant från Lillebrors. Som har kanel. Och det var det sjukaste jag ätit. Du snälla smaka. Du gillar croissant också. Du älskar. Oj, men det var den, det är en bluff. En barn. Det vill tycka till i alla fall. Ja, vad är det? Nämen. Vad är det för något? En croissant. Det här var godare varm. Alltså gaslighter. Delad glädje är clearly inte. Duper glädje. Jag tyckte den var otrolig i alla fall. Du gillar den inte? Jag är inte mottaglig. Nej, det är du verkligen inte. Det är så jävla synd. I den här relationen, den här, så är det en av oss som verkligen uppskattar mat. Och så är det en av oss som äter för att överleva. Som behöver påminna sig själv om att äta. Jag? Ja. Mm. Nej, inte är det jag. Jag räknar liksom timmar till nästa måltid. Så nu när det är något sånt här som är så fruktansvärt gott. Jag har ingen att dela det med. Därav att ni får veta. Ni måste gå till Lillebror. Och ni måste beställa frallan. Och ni måste nu då också beställa den här croissanten med kanel. Trust me. Amania. Det regnar. Kan du visa? Vad ska jag visa mina skor? Amani har köpt täck. Var är dina braxor? Ja, de är ganska. Nej, jag har ju inte. Nej, jag är utklädd. Ändå. Gud vad roligt fokus det är. Det gör jag så ibland. Ah, ja. Häng med.
Men det är, det här är suddigt nu. Alltså ser du hur det här är? Det är som en sagovärld. Och så har du bäcken. Oh, wow. Vi kan filma detaljerna sen. Sitt på hindren. Wow. Gud vad mysigt. Gud, det ser ut som en film, baby. Det här är film. Det är sjukast jag sett. Så det ser ju helt magiskt ut. Nu ska vi då grilla vår egen mat här också. Alltså gud, det här är en sagovärld. Ah nej, det här är ju dass. Oh nice. Oh wow. Okej, okay, gud vad fräsch. Vad det blåser och regn. Jag är inte bara det här. Jag vill gå ut och vandra. Jag vill springa ut näck. Oj. Jag vill lägga mig i ån och åka med. Naken. Det fanns. Så gjorde det. Oh, wow. Wow. Alltså om du vill fria till mig så får du det. Jo, du som ska fria till mig ju. Hallå. Oj baby. Det här är det mysigaste. Jag blir mysigt där. Åh herregud vad mysigt. Oj, vad vi har gjort. Kolla bäcken precis under. Tänk att vakna imorgon. Vill du skaffa? Nej. Fan, vi har inga snack. Jag ska köpa det här. Jag ska köpa mig så mycket mer. Du äter inte ändå. Jo, det är väldigt. Oj, men gud. Fan, vi har ingenting. Fast vi ska umgås. Man kan ju äta. Okej, nu har jag fått middagsleverans. På kväll blir det grillspett och smashed potatoes. Här har vi liksom alla ingredienser för middagen. Oh wow. Vi har smör, vi har parmesan, vi har potatisar. Gud, vad nice. Nu poppar jag. Jag tänkte såhär, vi tar med den här ut. Den här öppnaren nu. Bubblar lite. Och sen när vi tar på det. Så går vi in, lagar mat. Vad högt det är. Gud, vad trevligt. Alltså. Jag är 27. Tack Anna. Kommer det bubblor? Alltså någonstans. Men inte jättestarkt. Men det kanske kommer. Jag fattar inte. Jag får inte igång det. Men jag tror inte det ska bubbla kanske. Det blir nog besvärligt. Okej. Okay. Man hör liksom att det vill. Vi var i jacuzzi, lagade middag och totalväckade igår. Så att vi vaknade typ 6:30 av oss själva. Och har legat här uppe på loftet och kollat ut. Vi har solen gått upp. Och nu sitter jag och flätar mig medan det här är min utsikt. Och vi har fått 2 stycken förberedda frukostlådor som vi ska öppna. Och vi måste checka ut om senast 2 timmar. Jag är fett. Det finns rostmaskinen också. Ser man så? Rost. Bröd. Brödrost. Fan, skinka sådär. Nej, vi kan kund. Men det är ingen färsa. Oj, nice. Bra, nice. Jag har hört. Frukost i magen och ska utforska det här stället. Det är det bästa jag någonsin har gjort alltså. Hur vet man vilka svampar som är... Ja, den här känns lite farlig. Älskar, kan du svampar? Nej. Nej, den här svampen känns lite farlig.
Det här känns inte som någon man äter, eller? Om man kan tyda kantens stam, som ni ser här, så... Detta är ett tecken på att den har levt över 200 år, va? Och så här. När den börjar få färg, som är lite åt det magliga hållet, så betyder det att den har levt ett olyckligt liv. Mm. Men det ser jag det. Och det här, det är det som får den att vara lycklig. Men nu har du slitit ifrån den. Det var ju jättesnällt. Alltid mitt fel. Vi hade tänkt följa ån. Men jag har inga stövlar. Jag har bara slickers. Och Amani har ju då skrytit av sina stövlar. Och köpt täckbrallor. Jag heter verkligen täckbrallor. Regnbyxor. Men vi ska i alla fall hitta en rutt. Nu börjar solen komma. Men vi går till den här ån då. Eller själv. Okej, vi gör det. Jag kan väl... Ja, men jag... Om du ska leva med en vloggare, då får du fan ställa upp. Ja, men... Ja, jag vill bara ta... Jag bor. Inte med stövlarna. Okej, okay, jag vill bara säga att igår när vi badade i jacuzzi, så badade vi här. Så där är alltså varmbad. Och ska man kallbada här? Det gjorde jag då igår. Det var skitkallt. Men det spöregnar. Rutin numera, för att jag ska bli liksom en wholesome clean girl, är att jag vaknar på morgonen, gör kaffe, sätter på lite musik. Min flickvän har den bästa söndagslistan, så den använder jag på morgonen. Och sen tar jag bok, jag läser ett kapitel, men jag dricker mitt kaffe och sen får jag starta dagen. Så det är min nya morgonrutin. Så nu ska vi läsa ett kapitel. God morgon förresten. Jag måste slå ett slag för ett par tights. Jag har ju annars bara Björn Borg. Men de här tightsen från Mimmi Capells märke är så... Alltså de är så sköna att jag vill ha 10 stycken av samma bralla. För att nu har jag en tall version. Vilket gör att de är liksom extra långa. De är flared. De är, tänk Lululemon, fast ännu bättre. Jag vill bara tipsa er om det. För att de är... galna. Alltså hörni, ser ni? Ni ser. Mina mungipor har varit trasiga sen jag kom hem från Maldiverna. Alltså jag är så torr, så varje gång jag ler, skrattar eller äter så spricker mina mungipor upp. Och jag måste gå till apoteket idag för att det gör så ont. Men jag ska i alla fall ta tag i den här dagen. Nu har jag skakat min lilla, där blev det klar för GAN, men min lilla proteinshake. För att jag ska fixa brynen och sen ska jag gå direkt till gymmet. Det här är min favoritsmak i ice coffee. Så det enda jag har är vatten, is och proteinpulver. Och det blir så jävla gott, hörni. Så den här ska jag få i mig. Och ska jag fixa brynen idag. Och sen ska vi gå till gymmet. Det var länge sedan jag var på gymmet nu. Så nu tänker jag att jag ska komma in i rutiner igen. Det är måndag och det känns som att det här kan bli en jävligt bra vecka, hörni. Jag ser väldigt positivt på den här veckan. Och det känns otroligt. Tror du typ att det är lite kallt ut, är det? Apropå rutiner så har jag fått leverans från matlådor.se. Det här blir också reklam. Men jag vet liksom ingenting bättre än färdig matlådor. När man jobbar mycket och man behöver se till att man äter ordentligt. Och ni vet hur det kan vara. Det blir typ antingen att man glömmer att äta eller att man äter skit. Har man färdig matlådor så vet man att man har en bra rutin. Och jag vill också slå ett slag för alla ni som är igång med träning och rutiner nu när det är höst och man är tillbaka till jobbet och skolan. Ni får inte glömma att äta ordentligt. Det är liksom så viktigt.
Okej, det här är före. Det var allt jag ville visa. Jag är så nöjd. Gullis. Nu har vi mist klart. Ja, det har vi. Och nu är jag sen. Ja, just det. Okej. Okej, nu har jag käkat lunch med min bror. Och vi är i mitt kontor. Så det här, hörni, kommer ni. Är design headquarters. Och jag håller på att liksom bestämmer hur det här ska se ut. Och det här då blir delen där jag kommer sitta med mitt team och jobba på ett långbord. Och här ute kommer det vara som ett showroom typ. Ish. Där jag kommer ha alla nya släpp. Och där jag liksom kan presentera det som komma skall och det som precis har släppts. Och jag håller på med arkitekt att ta fram exakt hur det ska se ut och exakt hur min drömkontor kommer att bli. Och sen håller jag på att ta in offerter från hantverkare som ska se till att det blir verkligt. Men jag är liksom bara här inne och myser. Det här är ju bara ett skal nu. Det är liksom, det är lite rivet från det som var innan. Men det ser inte alls ut som det ska göra än. Men jag trivs, alltså jag trivs så bra här. Fel, för att den ska egentligen vara där borta och ja, ni ser. Men jag orkar inte mer nu. Nu har man gått till jobbet och jag ska sminka mig för att jag ska möta upp Klara om en timme och vi ska podda. Så att nu ska jag göra mig snygg. Min hy mår inte så bra, men det är ett för att det är så torrt ute så att jag bara krackelerar. Allting är så uttorkat och all socker jag åt i helgen. Jag var ju hemma i Göteborg i helgen. Så först var vi ju i Hyssna där i skogen. Och sen så var vi hemma hos mamma. Och jag åt allt man kan kunna komma åt. Vilket var helt underbart. Men min hy svarar ju på det. Så att nu håller jag på och bara får massa härliga finnar. Så nu ska jag lägga lite smink på dem. Och klura ut vad jag ska berätta i dagens podd. Vi har liksom inte pratat jag och Klara på jättelänge. Så att då, ibland är det typ svårare när man inte har gjort det. För att man vet liksom inte riktigt var man ska börja. För att det är så mycket att prata om. Men jag tänker att jag ska ha lite lätt smink där. Jag vill inte ha så täckande. Nu ska jag använda min primer från Laura Mercier. Som jag använde. Nej, inte den. Den här. The Hydrating One. Som var asskön. Och tydligen så klarar jag inte för att sova något i natt. På grund av en liten prinsessa. Så det är alltid lika spännande. Att se vad hon kommer in med för
humör. Alltså sjukt nog är hon en väldigt positiv men trött mamma. Men att hon håller sig så positiv utan att sova. Alltså hade jag förlorat så mycket sömn, jag hade inte varit lika käck och trevlig, kan jag säga. Men jag antar att det är superkraften man bara får när man är mamma. Gud, tänk när jag är mamma, hörni. Undrar vem jag kommer vara. Alltså undrar vad jag kommer liksom dela med mig av tankar, idéer, content. Hur kommer mina vloggar se ut? Undrar hur jag kommer vara som mamma. Vad tror ni? Alltså jag tror att jag kommer vara jätteorolig mamma. Alltså superkänslig, jätteorolig. Gråta för minsta lilla gullig grej. Ja men ett vrak skulle man kunna kalla det. Jag tänker att det får väl bli om, nu är jag 27, kanske 30, där någonstans. Okej, hörni, här har vi dagens smink och dagens outfit. Och nu åker vi och poddar. Ska jag veta jag har bara, vad du sätter på och inte? Jag har bara en hand, vet du. Kan vi inte två händer där? Alltså, det roliga också är att den ena är självupptaget med sig själv så här. Och jag springer omkring som en vante i vinden här. Försöker få tänka. Och du bara kör runt med honom. Hallå, där borta då. Spring dit. Fixa det här. Du är ställning, ställning. Ja, precis. Hämta en läskblask. Innan. Åh fy fan, skål. Nu, skål. Ja, det var. Jaha, nej, jag tänkte bara säga, nu är det redo. Nu har vi haft ett möte som gick jättebra. De bjöd på lunch. Ni kunde se på gångstilen så gick det jättebra på det här mötet. Jättebra. Gud, det är så vackert här. Det är så vackert, du är så vacker. Du med. Ja. Vad heter det här dagiset då? Aha, du rekar dagis nu också. Ja. Gud, så mycket barnfrågor. Vi har haft ett möte, vi har poddat och nu ska jag snabbt hem. Och sen ska jag på ett möte. Det är vackert träd nere med den där breda stammen. Wow. Älskar stammar. Jag med. Du, jag vill visa dig mitt nya kontor. Vems? Mitt nya kontor. Ja, när ska du vilja se det? Ja. Vi går typ förbi den. Nej, det gör vi inte, för det är på Kungstensgatan. Ja. Jag vet ju exakt var det är, vet du vad? Vet du vad? Okej, nästa gång då. Okej, jag är hemma. Den här dagen, eller den här veckan, går i ett. Men nu är jag hemma och jag har 2 minuter på mig innan jag måste springa iväg till nästa möte. Som handlar om Edtime. Men jag vill bara säga att jag har fått ett prov på allas våran älskade hoodie. För att jag hade egentligen tänkt, alltså det som kommer komma med Edtime är ju helt nytt. Det är liksom inte vad vi har sett innan, utan det kommer vara Edtime 2.0. Men ni har varit på mig, in my DMs, in my email, in my face, om min hoodie och att den ska restockas. Så att jag har nu bett samma leverantör skicka mig samma prov som jag har fått hem. Så är det så att den här känns bra. Kan det vara så att innan vi släpper det som tänkt släppas, det jag håller på och jobbar på just nu, så kanske jag gör en mini relaunch av Edtime 2.0. Edtime, det kommer inte heta Edtime, folk, ni fattar. Med hoodies. Och då tänker jag, jag måste säga att det här är reklam också, men allt det här är reklam för mitt egna varumärke. Men för att göra det lite roligare för min egen skull, ska jag också ta in den här i kanske en eller två andra färger också. Vad tror ni? Alltså den är allt man vill ha. Jag borde typ göra det. För i så fall, om ni håller med, så skulle jag ta in de här och ha som första släpp bara att jag restockar min perfekta hoodie. Min oversizade hoodie med perfekt oversized luva. Men också i 2 andra färger. Och då får ni vara med och bestämma vilka färger vill ni se den här hoodien i. Vilka saknar ni? Vilka drömmer ni om? Let me know. Jag gillar ju att den är så clean. Bred, stor, mysig luva. Och loggan är diskret i nacken, så om man har luvan på sig så syns den. Annars så döljs den av luvan. Gud! Alltså ibland glömmer jag hur otrolig den är. Nej, den är så bra. Det här är en storlek medium. Nu ska jag på ett möte med ett företag som jobbar med förpackningen till webbhandeln. Så vi ska kolla med dem. Jag har med min designer som jobbar tillsammans med mig på A-Design. Så sjukt, hörni. Alltså den här drömmen som jag får leva ut. It's crazy. Men måste gå. Häng med. Sen tycker jag, det är någonting med det materialet. Jag vill inte, jag relaterar det till att typ, är det godispåsar? Vad är det jag tänkte? Ja, men sådana där små godispåsar, om man fick till en liten. Ja! Du vet den här, du vet den här vita lilla, man fick lite godis. Ja, men det är...
dag Jenny. Det var en lång dag. Och jag tänker att jag ska avsluta vloggen här. Men mötet gick jättebra. Jag tänkte på det på väg hem. Att så här, det är så sjukt vad många det är som har sina företag. Stort, smått, högt, lågt. Liksom, vilken bransch det än handlar om. Jag vet inte, jag blir typ sentimental när jag tänker på hur många det är som så här en gång satt och klurade på så här, vad deras företag skulle heta och hur loggen skulle se ut och hur liksom så här, alla detaljer som jag sitter med, eller nu är ju de satta, men så här, det är så mycket av att starta ett eget företag som är så kul och så kreativt, och det är så fint att typ så här, alla de här butikerna man går förbi, eller salongerna, eller pizzerian, eller kaféet, alltså alla har någon startat någon gång och trott på en idé och så här klurat på olika typsnitt, olika loggor, olika, alltså det gör mig så varm i hjärtat att det är så många som bara kör och tror på sin grej, whatever it is. Det är fint. Jag behöver också hjälp av er. Jag har snustort hår. Min hud och mitt hår sen jag kom till Sverige, alltså, och mina läppar, allting krackelerar, min mungipa är fortfarande trasig, allt går sönder. Så om ni har tips på shampoo som är bra för hår som just nu är väldigt torrt, hit me up. Då ska vi se hur vi ska göra den här flätan. Okej, nu ska jag andra flätan och så ska jag gå och lägga mig. Men tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på kanalen, så ses vi i nästa video. Godnatt.